Malmöspelarna har en speciell situation, för de kommer ju från en mycket längre säsong än de andra, har haft en kortare semester och ska egentligen precis ha vilat ut sig nu efter den här långa säsongen. Finns det en risk i deras situation? Ja, jag tänkte faktiskt på det när jag såg truppen här innan jul, när de sa vem som hade blivit uttagna, att oj, det är många Malmöspelare som har haft så kort tid att förbereda sig, för att det är mycket förberedande. Man håller aldrig helt semester som fotbollsspelare, utan man får hålla igång naturligtvis under vintern också. Men ska man iväg på januariturnén så får du hålla igång lite extra, för du ska komma i form till denna hyfsad form i alla fall, så bra du kan vara. Och det är ju en lite balansgång, för att sen ska du gå ner igen och träna tungt när du kommer hem. För säsongen börjar inte förrän i slutet av mars, april. Men för Malmöspelarna där så har de mentalt haft såna tuffa laddningar hela hösten här. Och både fysiskt och mentalt behöver de slappna av. Så jag tycker inte att de har... Eller hade jag varit Malmöspelare hade jag känt att jag inte har kunnat satsa så mycket inför den här januariturnén. Ska jag ärligt säga att jag tror att det har varit tufft för dem. Så att lite tuffare för dem att komma helt 100% förberedda inför den här turnén. Det föreställer jag mig att det är. Att det kanske drabbar deras chans på januariturnén är en sak. Men tror att det kan drabba Malmö FF i Allsvenskan också? Att de har så pass, för de har ju så pass många spelare med. Ovanligt många spelare. Ja, det kan det göra om man är här för matchernas skull. Nu vet jag att Hamrén ju är, och ledarstaben där är medvetna om vilken situation det är för spelarna. Att det inte bara handlar om att komma och spela matcher och latcha på träning och förbereda sig för de här två matcherna. Utan de tränar ganska tufft där också. Så det är fystest och tuffa pass, så att de ändå inte missar allt det som svenska lag gör. Jag menar, jag hade Sören Åkerby som tränare i Malmö 2 år. Då körde vi 6 veckor utan boll. Bara fys i stort sett i januari och lite in i februari. Om man bygger bara sån muskler för att klara sig hela säsongen, då är det lite skillnad om vissa spelare kommer och bara latchat fotboll. Så att det är en liten balansgång. Jag tror att de kommer att klara det i långa loppet, men inte helt friktionsfritt tror jag det kan bli. Och slutligen, du har egna minnen från januariturnén har du varit inne på. Du gjorde mål och låg dessutom bakom ett mål som kanske är lite historiskt. Kan du berätta om de två sakerna? Ja, det är ju inte så svårt att komma ihåg målen, för det var inte så många i landslaget. Men jag gjorde mål mot Norge på straff i en sån här januariturné. Kvitterat 1-1 i 86, något sånt där. Sen så hade jag ett mycket, mycket tungt skott mot Danmark, ett avslut som jag inte kunde hålla. Och Marcus Albeck slår in returen, i vilket jag tror är hans första mål i landslaget. Så att, eller var. Och det är ju lite historiskt, ja. Fick vara med och hjälpa Albeck fram för hans skjuts i landslaget.